Nu kommer han. Välkommen Joel. Oj, barnet har varit. Dokumentärfilm. Men vi kan väl börja igen den, ditt namn. Som jag känner dig, Lill-Joel. Ja. Var det bara kringan som kallade dig det? Ja, alltså det är ingen utanför den svägen. Nej. Precis, för du var i kontrast till Joel då. Som, ja, som var stor Joel. Som var stor Joel och du är ganska lik då. Det kanske blir svårt. Ja, du tog fokus direkt. Han kom med, var med i tv. Jag vet inte om jag kan komma andas in i myggan. Ja, när bara händerna inte är i myggan så är det nog lugnt. Ja, okej, okay, precis. Du var i kontrast till stor Joel, ja. Ja. Mm. Precis. Och vad var du kring hans, han var din mentor, vad du sa? Nej, om du frågar honom så. Nej, men det är grej. Vi... Här. Det är verkligen inte årets papper här. Ja, men, de ska ha saker. Men kan du få den här saken? Den är mjuk och man får lov att tugga på den. Vill du inte ha den nu bara för det? Det är typiskt barn. Man kommer med världens bästa erbjudande. Men precis, vad var min fråga? Den var... Om han var min mentor? Just det. Ja, nej. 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 Alltså det var ju vi... Jag startade en fotbollsförening. Älvsborgsrelaterad supporterförening. Med 4 medlemmar. Okay. Så var jag full en gång när jag var ung. Och då bjöd jag in honom till den. För du hejade på Älvsborg? Ja, jag hejar fortfarande. Men din dialekt är inte Älvsborg? Nej, jag är från Ystad. Ja. Men min pappa har bott i Borås. Han hejar på Älvsborg. Okay, okay. Så att jag, det är inte helt... Så då boende i Malmö skapade en fotbollssupporterförening? Ja, mm, cool. Precis. Och så gick... Så tjatade jag lite på honom att vi skulle vara på match. Mm. Jag var ju ett väldigt stort fan av Pan Prego och sånt. Så träffade honom ute på fyllan liksom och så... Nej, utan vi spelade in en video som vi skickade till honom. och sen gick vi på en match och sen... Sen var ni i kontakt helt enkelt. För att det här som jag tänkte prata om idag är ju när du flyttade alla hans grejer till huset i Linderöd. Ja. Alltså för det här måste ju hänga ihop då att du fick jobbet. Att vi var kompisar, ja. Ja, precis. Man frågade inte mig till exempel. Nej, men han kanske kände att jag behövde pengarna mer. Ja, okej, du fick betalt för det. Ja, jag ångrar kanske. Hur mycket fick du för? Inte mycket. Nej. Kanske 1 000 kronor. 1 000 kronor. Men du behövde kanske 1 000 kronor då? Ja, jag var i ett skriande behov av 1 000 kronor. Och då, hur mycket var det? Var det alltså... Och flytta? Ja. Det var ju jättemycket. Det var ju alla hans saker. Han har redan stuckit Stockholm då. Ja, precis. Och du hade nyckel till hans lägenhet och till... Huset i Linderöd. Ja. Och jag skulle då och jag har inte körkort. Nej. En annan intressant aspekt. Och sen så den dagen jag var, det var en ganska så dålig period i mitt liv. Ja, för att en gång han tipsade mig att du skulle hjälpa mig att flytta, tror jag, mellan 2 kontor eller så. Ja. Och så var det liksom inte mycket, men det var något stort bord som jag verkligen inte kunde ta själv. Mm. Och så stod jag och väntade på dig. Mm. Och så kom du inte. Och så ringde jag, tror jag, att du fick ditt nummer. Jag svarade inte. Mm. Dagen efter sa jag, men jag sov ju. Ja. Ja. Så det var en sån period i ditt liv? Ja, att, det var liksom... Det var inte bra. Nej. Nej. Alltså, jag skulle inte anställt mig till att flytta. Nej. Så det var väl fint av honom. Ja. För jag tänkte att jag skulle... För min pappa har ju körkort och bil. Och bor i Ystad. Ja, och det är inte så långt. Nej. Så då tänkte jag att han... Då kan han fixa ett släp. Och så kan han hjälpa till. Mm. Men jag kontaktade inte honom förrän samma dag. Nej. Så kringlan ringde mig 40 gånger där. Och till slut så svarade jag och var så här, men ja, jag ska flytta. Ja, vet du, för du hade en lång tidperiod på dig, tänkte du? Ja, fast då hade jag ju inte det. Då var det ju för sent redan. Egentligen, det var ju den dagen jag skulle flytta. Ah, okej, okay, det var så. Mm. Och då ringde jag pappa och sa, hej, kan du komma med ett släp hit? Ah, nej, jag kan inte. Så då flyttade jag Olivia, som jag nu är ihop med då. Mm. Men vi var inte ihop då, men tror jag. Kommer inte ihåg. Hon var i alla fall i din krets. Precis. Jo, vi var nog ihop. Hon körde
Okej. Okay. Hon hade bil, en liten golv, en här polo, Volkswagen Polo. Mm. Den hade, vi hade inget släp. Nej. Och då hade vi fått köra kanske 200 gånger om vi skulle köra det till huset. För det är mycket påsar med böcker, var det det ni flyttade till exempel? Ja, och bokhyllor och alltså, skräp var det ju rätt mycket också. För du har inga möbler direkt, va? Eller var det bokhyllor då, men inte det soffor, va? Det var bokhyllor. Nej, det var ju mycket grejer, men det var ju någon steg. Alltså det var ju ändå så här. Det var också lådor med andra saker, alltså husgeråd och grejer. Ja, just det. Men precis, för var det du som tömde hans lägenhet då? Ja, precis. Jag flyttstädade också. Du flyttstädade också? Och det är helt i onödan visade sig sen, för att det var ju, den skulle ju totalrenoveras. Ja, precis. Men jag kan tänka mig då, om du var i en dålig period i ditt liv, att du inte städade den så bra alltså, så att de hade nöjt sig. Jättenoga. Jättenoga var det. Ja, alltså jag stod på balkongen där som var bara duvbajs. Ja, den var ju full skit. Ja. Riktig skit. Städade jag ju ändå. Alltså jag minns inte exakt hur bra städat det var, men jag tyckte det var ganska bra. Ja. Men jag fick i alla fall flytta alla saker hem till mig då. Jaha, med polo och golfen. Ja, precis. Mm. Så då släpade vi in allting i mitt sovrum. I mitt kollektiv jag bodde. Men det blev liksom några gånger fram och tillbaka med den lägenheten och din lägenhet. Ja, precis. Ja. Ja, ganska många gånger. Och, för att du inväntar din pappas eventuella hjälp. Ja, precis. Jag har skött problemet på framtiden. Mm. Och sen hade jag då den här skiten, eller liksom, det var ju bra böcker och sånt fina. Det var inte bara skit. Nej, men det ser ut som skit gärna. Mm. Om det, speciellt om du står i ett redan ganska skitigt rum. Ja. så hade jag där ett tag. Okej. Okay. Men då hade du en stor lägenhet då? Jag hade ett ganska stort rum. Okej. Okay. Alltså det var ett kollektiv, så det var ganska stort. Så i ditt rum så var det fullt med hans grejer? Ja, det var svårt att ta sig in. För att det var täckt. Ja. Okej, okay, för att du kring någon liksom dumpade ett jobbigt jobb på dig. Men du också bara gjorde det sämsta av det, kan man säga. Ja. Och sen då när jag hade pappa snällt nog var så. Absolut, att jag kan. Mm. Då packade vi in allt på ett släp. Då. Det fick nog plats på en runda. Mm. Har han ett släp eller hyrde han ett släp? Han hyrde nog ett släp för sin egen pengar. Ja, precis, för din tusenlapp behöver ju inte till det. Eller? Nej, den var ju slut. Den var nog borta, för den fick jag innan flytten ens hade. Ja, just det. Så den var ju slut. Det var ju också lite dåligt, för då fanns det inte så mycket incitament. Nej. Alltså, för mig kanske det var värt 1000 kronor. Fortfarande så är det, jag var säkert ordentligare än vad du var då. Mm. Så ser jag alltid till att få betalt efter jag gjort ett jobb. Ja. Ja. Nej, men sen. Och då däremellan så hade ju tiden för att nycklarna till lägenheten skulle lämnas. Ja, det var ditt uppdrag också såklart. Ja, du städade. Mm. Och om det hade gått till så som jag tänker kanske Kringland tänkte sig. Att jag hade gjort det här samma dag. Ja, alltså att man flyttar alla grejerna dit. Mm. Då hade det inte varit något problem med vilken nyckel. Nej. Som skulle lämnas in. Just. Jag hade ju nyckeln till huset också. Ja, det var två nycklar då, så att säga, du hade. Ja, och det var en till tvättstugan, en till lägenheten och en till huset. Och då var det lägenheten och tvättstugan-nyckeln skulle jag lämna in då. Mm. Till vilket bolag det nu var. Men då var det ju. Alltså, då fick jag ju fråga. Ja, vilken är det som är till huset? Vem frågade du det? Kringland frågade. Ah, okay. Vilken är till huset? Han bara, ja, det är väl en Assa. Alla var ju så lika. Alltså, nycklar är ofta väldigt lika på varandra. Och han var i Stockholm och hade en superkoll. Så jag lämnade in fel nyckel. Du kunde ju frågas till dem i och för sig. Men. Ja, men jag tänkte inte så. Nej, de kan inte visste det heller. Ja, nej. Men precis, det här har jag hört någon historia om. Du lämnade alltså in fel nyckel, ja. Ja, så sen när jag då väl åkte med pappa och. Ja, då kom du inte in? Nej. Helvete. Nej, jag skulle dumpa av all skit. Ja. Så då fick vi ställa det i det här källarutrymmet där. Ja, och det här lilla uthuset med Tintin-pappfiguren i. Ja, just det, för det är ju fortfarande fullt. Efter det. Okej, okay, ja. Det är kvar grejen. Så det förstörde väl kanske. Alltså det var ju mycket papper och sånt. Nu är det en sladd alltså kanske. Ah, oj. Med tanke på vad du berättade om. ja, okej. Okay. Fick det plats där eller lämnade du lite utanför?
Nej, men allt fick nog, jag tryckte nog in allt. Du tryckte in allt, ja. Men det var ju liksom inte, det var ju, det kändes inte som att det var världens mest... Du gjorde ordentliga flytt, eller? Nej, men också att det inte var så isolerat, kanske. Nej, precis. Det är fuktigt där inne. Ja. Så det var ju... Men överlag skulle jag säga att det var ganska lyckat. Ja, det, ja, men precis. Det var ju för att jag tror att han har ju inte sen dess behövt några av de grejerna. Möjligtvis stereon, säger han, att den är fin. Den står där. Ja, den var med kanske. Ja, det kanske inte var själv. Men sen dess har han ju inte petat på någon. Han har väl inte varit där sen dess, tror jag. Jo, någon gång. Har varit där någon gång. Han stod ju och skulle åka dit efter något och elda upp allt. Ja, just det. Och så var det för blött så de kunde inte det. Men ja, där tyck, alltså, jag fick lite skit av honom och hans fru. för hur jag skötte flytten. Och absolut, att det inte var toppen så. Men han hade ju kunnat åka dit. Alltså han hade, om han inte hade väntat med, i 8 månader... Med att åka tand och grejerna så hade det kanske sett honom. Nej, jag skulle nog säga att hans största brott är väl kanske att ge dig det jobbet vid den tidpunkten. Ja. Och bara erbjuda 1 000 kronor. Han kan till exempel ge en flyttfirma 5 000, eller vad de kan ta. Just det. Men jag tycker det största brottet är nyckeln. För hur länge var den försvunnen då till huset? Den är väl borta fortfarande? Nej, men jag har den nu. Aha. Och igår kopierade upp det, så nu finns det 4. Så nu ska detta aldrig hända igen. Nej, men ja, för jag har inte... Jag har inte dragit något mer i att få tag på den. Nej, så jag vet inte om de har bytt lås. Nej, men den dök upp och sen så försvann den igen. Ja, okej. Men det var inte mitt fel. Nej, det var inte mitt fel. Nej, det var ju Valle fick tag på nyckeln. Ja. Och sen när jag skulle få den av honom så hade hans bil gått sönder i Höganäs eller vad det var. Brösarp. Och så var den på väg till skroten innan han precis hann stoppa. Och sen så skickades den till Malmö så fick jag den. Men all right, det var ungefär ett släp med grejer då och så. Ja. Men det var ju liksom 40 varv kändes det som. Det var jag med poolen. Med poolen, just det. Det var ju den jobbiga delen var ju där. Liksom. Att flytta från lägenhet till din lägenhet, ja. Ja, alltså, det var inte så långt att köra liksom så, men ändå tillräckligt långt. Det var kanske lite jobbigt för dig att höra att de sen skulle totalrenovera när du hade städat där. Ja. Ja. Och nu då, vad är det, 7 år senare så berättar jag att nu ska jag dit nästa helg och kasta all skit. Ja, jo, absolut. Men det var ju 1 000 kronor jag fick. Så att ja, just det. Då det var det hade jag ju mycket roligt. Ja, just det. Köpte jag mig något. Ja, det var nära tid. Och nu sitter du idag med ett barn och gör inte sådana jobb för 1 000 kronor längre. Nej, jag skulle nog... Nej. Nej. Alltså, jag bör... om du har 1 000 kronor över så... Är fotbollsföreningen fortfarande kvar? Ja, alltså den... Nej. Nej. Den fanns nog aldrig riktigt. Nej, du är väl FC Rosengård nu istället? Jo, fast jag går ju... Alltså, jag är fortfarande Älvsborgare. Okej. Men du, Lille Joel, tack för detta då. Ja, ja. Tack. Vi får se hur mycket vi kan använda. Kassa, kassa, de hittar på en massa skit i ett sunk.